Hej, Johanna och jag, vi står här därför att vi är oroliga för de sköra och äldre i Örebro. Vad har kommunen egentligen för ansvar? Vad tycker du, Johanna? Jag tycker vi har ett väldigt stort ansvar. För det är ju så, framförallt de äldre har ju varit extremt drabbade hårt vad det kommer till när pandemins framfart har varit. Och det måste ju vi som kommun ta på ganska stort allvar. Och tack och lov kan man ju säga faktiskt att vi har en väldigt hög vaccinationsgrad vad det gäller på våra äldreomsorgsboenden. Men trots det så är ju inte vaccinet ett hundraprocentigt skydd. Vi får ju fortfarande in smittan ändå, vilket vi har flertal fall i Sverige vi kan se, trots att man är vaccinerad. Och därför måste vi som kommun göra precis allt vi kan. Och vi måste utreda och se vad kan vi faktiskt göra. Det gäller att prova nya vägar. Och en sådan är ju faktiskt att se att vilka krav kan vi ställa på våra medarbetare som arbetar där. Det skulle kunna vara ett sådant. Men då är ju det här med krav, Karo. Hur hänger det ihop med socialliberalismen? Funkar det att vi ställer sådana krav, tycker du? Nej, men jag tycker så här, en av socialliberalismens grundpelare, det är ju att individens frihet är väldigt stark, men den kan aldrig gälla längre än att man absolut inte via sitt agerande får skada andra. Och man måste också faktiskt hjälpa till som individ att skydda andra, skydda hela samhället och framförallt skydda de mest sårbara. För vi ska leva tillsammans i Örebro, allihopa. Man kan heller inte komma ifrån att kommunens samhällsansvar är oerhört stort, både som arbetsgivare men också med att ge den här väldigt sköra omsorgen och vården för de äldre. Och därför tycker jag att det ringer väldigt bra med socialliberalismen och hur i varje fall jag vill se ett samhälle. Tycker jag är jättekloka tankar. Och vi tänker ju så här att på onsdag när kommunfullmäktige, då lägger vi ett förslag på att vi vill utreda. Hur kan vi inom äldreomsorgen hantera det här? Vilka krav kan vi ställa? Är det så att vi kanske ska omplacera medarbetare om man är ovaccinerad, om patientsäkerhet kräver det? Kan det handla om skyddsutrustning som man ska ha på sig? Vägarna kan ju vara ganska många och vi ska ju inte gå före en utredning. Och det är just därför det är så viktigt att vi faktiskt vågar. För ibland känns det som att man måste våga som politiker. Trots att det är lite svåra frågor så ska vi ta tag i dem helt enkelt. Nu ser vi till att ta reda på hur vi på allra bästa möjliga sätt kan skydda våra äldre.